Välkommen till en video. Vi är tillbaka igen för ett galet projekt. Såklart. Idag ska vi göra våran första slime squishy. Nu kanske ni undrar vad det är. Det undrar vi lite också. Ja. Vi har gjort squishies. Det har vi. Och vi har gjort slime, massvis med sådana. Ja. Och idag ska vi mixa det här. Så jag hade tänkt att försöka göra någon form av typ en melonaktig grej. Jag vill göra en grapefrukt. Exakt. Ja. Och så gör vi rosa slime. Ja. Och så har man liksom så öppnar, ni får se, men man typ gör ett hål, öppnar i med slimet i. Och så blir det så här. Det blir en slime squishy. Ja, ni får helt enkelt se. Exakt. Ja. Och om den här videon kan få 4000 likes, då kommer vi självklart tävla ut de här. Så vi gör en liten som en tävling för er också, så ni får upp det like goalet, eller hur? Yes. Och är du på kanalen får du jättegärna prenumerera och joina vår lilla familj här på YouTube. Såklart att ni ska göra det! Så nu finns det inte så mycket mer än att sätta igång, va? Nu kör vi! Och just i vår förra video var det någon som sa, det här är tydligen en isoleringskniv, inte ett samurajsvärd. Nej, exakt. Eller någonting. Ja, men då börjar jag och gör lite kanter här. Precis, så där är alltså de bitarna som blev kvar när vi gjorde Sveriges världens största tårtsquishy. Exakt, och för alla er som undrar vem det var som har vunnit den. Vi har hört av oss till en vinnare som inte har svarat ännu. Nej. Så vi inväntar svar. Om man inte svarar inom typ 2 veckor från att vi har hört av oss, då måste vi dra en ny vinnare, så är det. Så se till att ni har... ja, YouTube-appen igång ibland och kolla så att ni inte har fått ett svar, eller hur? Ja, det är jätteviktigt. Så att ni inte missar det, då har ni ju chansen att vinna. Ja, exakt. Jaha, då börjar det här eviga klippprojektet för mig idag, medan du börjar med ditt. Det är inte lika lätt att göra en rund boll som man tror. Oj, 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 nu håller allting på att åka i backen där. Nu är min klar. Ja. Glöm en kub. Ni får gärna kommentera vem ni tror kommer göra den snyggaste slime squishin. För att det har varit lite lika tycker jag i tävlingarna. Ja, det har varit väldigt lika. Tävling, tävling, men våra, exakt, de. Alltså ni som håller på med mycket sådana här pysselhemma. Fingrarna, de är inte roliga efter en stund. De blir helt slut. Saxen, den slakta fingrarna. Herregud, varför sa jag att jag ska göra en boll för det? Det är ju omöjligt. Alltså det kanske ska vara en kubformad melon istället. En helt fyrkantig? Det finns det. Va? Ja, vi kan visa en bild som kommer här. Ding! Jag tror att de odlar melonen i en låda. Wow! Nu hör du fluff här. Ja, det hör jag. Så. Alltså vi har fått byta fingrar, det har gått hål på huden här för mig. Och Malin har fått ett köttsår på fingret för allt klippande här. Det här är helt sinnessjukt som vanligt. Alltså ni förstår inte vilka sjuka projekt vi gör alltså. Ja, mina fingrar. Ja, jag har bytt fingrar igen. Jag vet inte ens vad det här är längre. Jag har ingen aning vad det är. Jag tror du ska bara såga den i en kub. Bara säga vad är det här? Vad är det här? Men vad är det här på riktigt? Jag förstår inte ens själv, vad är det här? Jag vet inte vad jag har gjort längre, jag vet inte. Jag har så ont i fingrarna. Det är det som är problemet. Men du kan fortfarande rädda den där. Rädda? Den här är inte illa där. Det är bara att det ser verkligen inte ut som en melon. Vad är det här? Jag vet inte. Vad skulle det här kunna vara? Jag förstår inte. Jag vet inte, jag försöker tänka, vad är det för någonting som ser ut så där i formen? Ingenting. Det finns ingenting som ser ut som den här formen. Om ni vet vad det här skulle kunna vara. Ja, ge mig ett förslag. Vad är det här? Droppa en kommentar. Ja. Mint-tablett. Mentos. MMM. Wow. Räddningen. Alltså jag måste ändra mig. Där kan det inte bli en kub miljon heller längre. Ja, vi kom precis på att det ser ut som en sån här M&M-godis. Ja, det är perfekt form. Ja. Och den storleken är perfekt. Exakt. Så då lämnar jag fortfarande den här så att den kan stå. Så rundar jag till det här. Alltså det kommer bli supersnyggt tror jag. Och sen något supercoolt liksom där inuti. Ja, vi får se vad det blir här. Ja. Inte lika övertygad längre. Du är fortfarande inne på din rape. Var det så? M&M från melon till M&M. Wow! Ja, det börjar, vilken form! Börjar bli något nu. Riktigt fint. Och fingrarna. Jag vet, de är körda flera gånger av. Som ni ser, min M&M-tablett börjar... Eller, vad är det egentligen? Det är en choklad... Godis. Godis.
Yeah. Har ju tagit form här nu. Jag tänker inte låta det vara brun choklad som det innebär. Det blir ju tråkigt med brunt slime. Ja, det. Jag tänker fortfarande gå på typ rosa tror jag. Du får välja vilken färg du vill. Undersidan är platt så att den står ordentligt. Mm. Och så tänker jag liksom göra ditt hål här tror jag. Och plocka upp och sen fyller jag på. Man måste ju först tömma hela. Exakt. Det är ett väldigt pill med det här projektet idag vill jag säga. Ja. Jag har 1, 2, 3 fingrar som saknar hud för saxen. Så att Malin har många fingrar. Malin är inne på sitt tredje finger också. Oj! 1, 2, oh my god! Jag måste visa Malins fingrar sen. Dina är helt samma. Oh my. Det här var inte lätt det heller. Ingenting har varit lätt idag, det kan vi vara klara av. Nej. Eller det kan vi vara klara av. Det kan vi vara klara av med. All right, locket av. Hålet är skapat. Nu är det bara att sitta och ta ut allting där inuti. Exakt så. Sådär, nu ser ni mitt jättestora hål. Så det här ska alltså vara fullt med slime i hela den här. Oh, wow, den är jättefin. Den är super, super snygg. Så undrar om jag ska köra på grön ändå. Så jag kör en grön M&M. Ja, det kommer bli fantastiskt. Det här tror jag på nu ändå. Ja. Så sorry för alla er som trodde du skulle bli melon. Det blev ingen melonas. Men man får faktiskt ändra sig. Ja, jag var tvungen den här gången alltså. Men ja. Fingrarna ville liksom inte att det skulle bli en melon. Så mina fingrar. Ja, det tror jag på. Ja. Vi får skicka det till sjukhuset sen. Ja. Alltså det blir bara mindre och mindre Malins boll. Ja. Snart är det nog bara en ärta. Mm. Malin gjorde ingen världens minsta slime squishy gjorde jag. All right, vi är äntligen färdiga med första biten på videon. Du valde lite en annan variant. Ja, precis. Min är i 2 delar. Mm-hmm. Så kommer det liksom bli som kladd som glider ut. Så är tanken i alla fall. Ja, det är tanken i det. Exakt. Ja. Och jag körde alltså locket. Så att jag har ett litet lock. Ja. Och så ska hela den här vara full med fluffy slime. Ja, så nice. Exakt. Så nu är det bara, vi ska måla de här först, eller hur? Precis. Så låter vi dem här torka. Ja. Och sen har vi slime så att det inte geggar runt. Nej, för det ska bli så bra som möjligt. Exakt. Så alltså, nu grön ska min vara. Det ska vara en grön med den. Min ska vara lite gul-orange. Ja. Ja. Ja, men då börjar vi blanda färg då. Alltså min hand. Ja, jag tror du får visa det där närmare alltså. Den är så trasig. Mm-hmm. Ser ni mitt lillfinger? Mitt också alla lite fingrarna. Men inte sådär, så ni och förstår ju. Och sen tummen där. Alltså, det ser inte nice ut. Storpenseln är framme. Ja. Blanda färg. Vi tar lite lim som vi gjorde i förra videon. Ja, precis. Med tårtskushin. Exakt. Vi har lite rakludder. Och, vad heter det här? Det är hobbylack. Precis. Och sen har vi även karamellfärg. Exakt. För att liksom dryga ut allting yes. Så det blir så himla mycket hobbylack. Ja, börjar vi blanda då. Så vi tar först den här gröna lite ljusare. Och så blandar jag lite mörkare så att det blir en bra ljusgrön färg. Ja. Så blandar jag runt det här ordentligt. Så hoppas jag att det här blir den perfekta, ja då. Perfekt färg på en färg. Gång. Juhu. Så nice. Vad tror ni? Ja, oh, wow. Det ser riktigt bra ut. Jag tycker det blir helt okej. Du kommer helt handikappad med den där handen nu. Kommer du jobba? Ja, då skriver vi i kommentarsfältet gott folk. Hashtag rest in peace Malins hand. Min är faktiskt klar. Ja. Jag tänkte låta min vara lite vitare inne för det kommer nog inte synas för det är så mycket slime. Så nu är liksom hela den här klar. Och locket. Snyggt. Så att det kommer liksom bli så. Ja, snyggt. Eller hur? Yes. Din är riktigt häftig. Och jag är klar med mina 2 halvor. Men jag tänkte faktiskt måla lite rosa där inuti. Eftersom att min är lite på ett annat sätt om man jämför med Thomas. Mm-hmm. Ska du ha ett M på din sen där? Ja, det ska vara ett vitt M som är M&M. Ja, snyggt. För det är ju det på de här godisarna som ni vet. Ja. Så vi målar klart. Och sen så får de här torka. Exakt. Ja. Jag måste ändå ge dig att jag tycker att du oftast får för att liksom göra lite snyggare än mina. Eller vad tycker ni gott folk? Är det Malin eller jag som har gjort snyggast? Det här är alltså Malins. Ni ser själva det sista håller på och läggs på. Ja. Innan torkningen. Oh ja. Och min ser ut som en stort äpple. Den är jättefin. Den är ganska fin. Och sen ska jag bara på med det här M:et här uppe. Sen är den klar. Sen är det bara torkning. Så egentligen kommer vi tillbaka imorgon. Ja, det blir så. Fast för er är det som vanligt bara ett... Upp, sådär. Nu är vi tillbaka. För er tog det bara som sagt några sekunder. Men jag måste visa det här. Är helt sinnessjukt. Ni såg igår att vi började få lite så här skavsår från allt klippande. Nu ska ni få se Malins hand. Den är på riktigt så skadad. Alltså. Först och främst så ser ni här svullnaden.
förlåt, det var inte meningen att trycka. Kolla, skavsår, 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 alltså oh my god, vad det där ser inte bra ut. Och där och, just det, och förlåt nu Peter, jag förlåt. Och där med. Ja, jag har kunnat jobba till. Åh, alltså jag får lite så hjärtat svider. Hon är så envis när hon klipper, så hon skulle klippa och klippa och klippa och klippa och klippa och klippa. Det ska bli runt. En och en halv timme i form. Ja, okej, okay, då ska du kanske ha en handske på det där så inte du får in massa slime och grejer. Ja, jag vill inte ha det värre. Ja. Ja, men då kör vi vidare i alla fall. Yes. Så här har ni min. Ni ser en meter på plats. Det är precis ny målat så det är lite blött. Men det är en jättestor M&M alltså. Ja, den blev så snygg. Ja, den blev helt okej. Superhärlig färg. Och din tycker jag då blev ännu snyggare. Som vanligt så ska jag göra snyggare. Så här är min grapefruit, så det är liksom lite gult. Och sen målade jag rosa där inuti. Ja. Nu passar det med dagens tröja. Ja, alltså, den borde gå med. Nej, jag har bytt. Ja, just det. Nermålad. Så nu ska vi göra slimet. Ja. Och jag vet inte varför, det blir egentligen choklad i M&M's. Ja. Men jag tyckte brunt slime liksom, det ser inte så nice ut. Så jag tänkte göra typ såhär turkosblått slime. Ja, men det kommer bli riktigt, riktigt snyggt. Och sen fyller jag i hela den här. Ja, oh, spännande. Och jag tänkte göra lite så här rosa rött. Som fruktköttet. Som fruktköttet, precis. Ja just det, vi har ju kommit på en superrolig idé. Det är faktiskt två videos. Yep. Så för de här videoserna behöver vi eran hjälp. Så en av er har chansen att vinna och vara med i en av videoserna och respektive den andra. Så vi kommer alltså precis. Två vinnare. Ja. Så att du, kille eller tjej, det spelar ingen roll. Nej. Om du bor här i området eller inte och du kan komma hit, då är det fine. Absolut. Så får ni vara med och spela in den här videon här hemma i våran studio. Alltså hur roligt kommer inte det exakt. Att bli? Exakt, så se till att prenumerera på kanalen. Ja. För det är det enda som krävs att ni är med och deltar. Och lämna en kommentar nedanför om just du vill dyka upp här i studion och vara med. Alltså ja, det kommer bli riktigt, riktigt roligt. Det kommer bli riktigt, riktigt roligt. Du, nu har man blivit lite av ett slimeproffs alltså. Ja. Ser ni? Väldigt fina. All right. Jag tror nästan jag gjorde för lite. Lunga, ja. Lunga, ursäkta. Ja, jag vet. Men är det tillräckligt då? Jag vet inte. All right, slimerna är färdiga. Yes. Nu ska vi fylla i dem här. Vi tänker inte visa det utan vi tänker visa det när det är klart. Mm-mm. Hur det ser ut då. Yep. Okej, okay? Yep. Så vi kommer tillbaka snart. En gång här har ni en M-loggan framme. Ja. Din ser ut som en... Macaron. Macaron, ja precis. Ja. Min har inte riktigt torkat upptäckte jag. Så att jag får ha lite plasthandskar här. Okej, okay, ska du börja då? Okej. Okay. Alltså. Det är så här vi hade tänkt med att det skulle vara en... Jag får grepp om en den här squishy nu. Slime. Okej. Okay. Kolla in det här. Oh, wow! Alltså, ser ni det här? Det är så coolt! Det blir riktigt häftigt. Nu får du se till att det där glider ut. Ja, just det. Jag måste liksom stoppa in det tillbaka. Okej, okay, nu måste vi se hur min blev. Ja. Jag vet inte ens varför vi gjorde det här, men vi hade inte sett några som hade gjort det här. Så nu tar man alltså tag i det här locket. Ja. Och här inne gömmer sig skatten. All right, där är locket av. Det var väldigt krångligt att få av det här. All right, ser ni det här nu då? Alltså hur coolt, det är så häftigt. Det är som en vulkan, ja. Så är det. Alltså, så nice. Det ser riktigt, riktigt sjukt ut. Det ser verkligen ut som någonting som man kan liksom äta. Ja, jättesnyggt blev det. Va? Nice. Den blev riktigt, ja, riktigt den blev bra. Super, super cool. Ja, bättre än jag trodde. Mm, och då måste vi visa min då. Det är så coolt. Locket är av. Vi ska se om vi kan komma ner till själva hemligheten där nere. Där, nu lägger vi bort locket. Alltså det är så coolt. Det ser så himla härligt ut när det trycks upp så där och sen bara sugs det. Wow! Det är helt galet. Så cool. Det är en jag har aldrig sett en sån här. Nej, jag har aldrig sett en sån som du har gjort. Den är så cool. Det var tur och oturen att jag var tvungen att göra om den här. Ja, för den blev otroligt ball. Det blev ingen melon, men det blev en M&M. Vi fick verkligen två helt olika. Ja, riktigt snygg. Ja, glöm inte bort att lämna en kommentar här. Vilken ni tyckte som blev bäst av de här två. Ja, exakt. All right, gott folk. Där har ni kanske Sveriges första slime squishy på YouTube. Får ni gjort någonting sånt här hemma, det har vi ingen aning om. Men om ni gjort det får ni jättegärna tagga in oss på Instagram till exempel. Hashtag Thomas och Malin. Så vi kan hitta era produkter och grejer som ni bygger där hemma och pysslar med. Eller? Ja, vi vill ju se vad ni pysslar med också. Exakt så. Ja.
Så att nu sätter jag på locket här, så får vi se om det är en lycklig vinnare som får just min här, eller Malins macaron. Ja. Grapefruit, vad det nu än är. Ja. Melon eller vad det här ja. Är nu än ja, är. Exakt. Ja, då finns det bara en sak kvar. Notifikationsvinnarna! Vill du vinna notifikation? Du trycker på nummer upp. Ringklockan är på. Ja. Och vi prenumererar på hela landet. Såklart ni ska göra det! I ringklockan ser att man får notifikationsvinn. Ja. Så lämna du en kommentar i alla videos. Nedanför att du har notifikationerna på, då har du chans att vinna en av alla dessa namn som står här uppe på skärmen nu. Ja. Det är allt som krävs. Yes! Ja. Hoppas du har det bra. Ses i nästa video. Hej då! Hej då! All this time, I didn't know.